Stort grattis till hemmaseger. Tack så hemskt mycket. Hur är känslan att få segerdefilera inför hemmapubliken? Ja, det är helt fantastiskt. Det är en häst med 60 delägare och det är många som har en del och det är många som känner någon som har en del. Och så är hemma bara liksom sådär. Så det var ju magiskt roligt. Vad är historien kring Himalaya Sisu? Ja, vi köpte den som ettåring på auktion. Det var Selma Singh egentligen som ville ha honom. Och sen har hon fått träna på och sådär, men ja, inte känns som en märkvärdig häst, men när det blir lopp så har hon ju verkligen visat löpskalle och hon blir ju liksom bättre och bättre för varje lopp hon har varit med i. Det har varit jättekul. Vad hade du för känsla inför dagens start? Ja, men jag trodde att hon skulle göra ett bra lopp, men sen var vi ju liksom beroende av att de andra skulle köra då. Men nu vart det ju körning så som jag ville och vart framdragen bra liksom i sista sväng och sådär. Och jag lyfte ut den så kände jag att jag hade mycket kräm kvar. Så det var ju en härlig känsla. Vad kan man ha för tankar om henne för framtiden? Ja, alltså jag vet inte. Nu har hon ju utvecklats bra så här långt. Va? Så jag är nöjd med henne som hon är idag. Men vi ska prova att vara med i British Crown om hon känns fräsch och hel efter det här. Så får vi se då vad vi räcker till. Skoklädseln är på. Hur mycket betyder det att du rycker skorna på henne? Vad gör det för just henne? Ja, alltså hon gick med skor sist och då gick hon 11,7. Idag går hon 11,4. Jag vet inte, men det känns ju i alla fall bra. Hon går ju till lite friare helt enkelt. Så någon tiondel gör det i alla fall. Hur ser det annars ut i stallet för din del? Det ser rätt så okej ut. Jag har några treåringar som är på väg ut och kvalar lite och sådär nu. De har varit lite sena. Men jag tycker att jag har ganska fina hästar så att framtiden ser bra ut tycker jag. V75 seger nummer 2 kanske inte är jättelångt borta då? Nej, det kanske inte är. Men jag har väl ingen mer som är den här kalibern just nu. Och tar de något år eller två så kanske det finns desto fler. Ja, jag kan hoppas det. Snyggt jobbat. Tack så mycket.